Att kunna bli upplyst om något, att kyrkan faktiskt har tänkt igenom det alldeles vardagliga livet och de situationer vi hamnar i. Och det är allt ifrån arbetet, finns en hel encyklika om, som Johannes Paulus II, den salige påven, har skrivit. Den allra nyaste encyklikan handlar om hur vi socialt lever på ett gott sätt tillsammans för att ta hand om varandra. Också hur vi tar hand om vår skapelse. Alltså hur vi använder den skapelse, den gåva Gud har givit oss, så att vi tar hand om den. På ett riktigt sätt. Alltså, på svenska säger vi social lära. På engelska använder man till exempel hellre katolska kyrkans sociala tanke eller social filosofi. För det är inte en lära som andra katolska läror som du förväntas leva upp till, ska vi säga, hjälpmedel för att tolka fenomen, händelser i vardagen. Och det är handgripliga råd. Att det inte är en lära som du måste leva upp till betyder ju inte att inte kyrkan kan ge råd. Att det är bättre att i en sån här situation välja att göra så och så vidare. Socialläran är ingenting du behöver lära dig utan till. Man ska ha det som en uppslagsbok, någonting man går tillbaks till. Själva kursen är tänkt att vara en utbildning i så mått då att vi behöver förstå 4-5 grundbegrepp som sen hela sociala tanken är upphängd på. Men och utefter det så har vi då tolkningsnycklar, och så får man gå i specifika frågor om man har det. Då går man in i ett dokument och ser hur tycker påven att jag i en sån här situation skulle kunna förhålla mig på ett bra sätt som katolik. Ett upplyst kristet samvete är alltid det sista avgörande, och där faller egentligen allt annat. Men när vi säger samvete så ska det vara ett upplyst samvete. Det är det som fäller avgörande till slut. Och då gäller det att se till att man upplyser sitt samvete för att kunna fatta goda beslut. Och där är sociallärarna hjälp.